Så där då. Då ska vi bara göra så här. Så ska vi vara med på ett vi ska köra skattjakt. Skattjakt ska vi göra. Så alla grabbarna ska få hitta tre skatter. Men då tycker jag nästan att vi kör igång. Jag hoppas att ni har det bra där hemma i sofforna eller var ni nu sitter någonstans. Så ska de få leta. Lycka till. Det är tre olika kistor som de ska försöka hitta på det här berget då. Och det är ju skatter. Och det finns lite små ledtrådar faktiskt. Där de ska få, ja. Vi är ju kreativa för att kunna titta på vad de gör och sådär. Ja, fighta den. Till den första. Två till kvar. Disse, han är väldigt nära, så den är precis här. Så han kommer nog hitta den. Så jag är övertygad, för jag tror det är precis där. Där, kolla. Tror jag. Jag ser nog fan stå och peka, så kan han se det. Ja, han verkar ha lite problem. Där uppe finns ju faktiskt en. De har inte grävt den. Vi får se hur det går för grabbarna. Än så länge ingen närheten av den största skatten. Den största skatten, den finns faktiskt här under. Alltså han är ett block ifrån, typ. Ja. Grattis, Disse. En kvar. Den största är kvar. Efter ett träd på berget. Nästa skattjakt blir utan ledtrådar. Det var kul faktiskt. Fast tyvärr fick inte bilden ända. Vilket jag tyckte var lite tråkigt. Men han kommer få en tur nästa gång, tror jag. Vi får se. Tack för att ni deltog allesammans. Så får vi se. Nästa gång, helt enkelt. Vad står det här nu igen? Sten är en ledtråd, ja. Gräs är en annan. Alltså det var precis det som var ledtråden. Just det, ska jag visa upp vårt vad ska man säga, nya spånhus. Jag byggde faktiskt ett nytt spånhus igår. Till Sandviken MC
Jag kommer också lämna länk i beskrivningen som vanligt, tänker jag. Så ni kan få joina nu innan ni börjar lagga lite. Vi ska få lite mer bättre prestanda på servern, tror jag. Framöver också. Lagget nu beror på att jag har väldigt mycket flikar på min dator. Så här är nya spårhuset då. Där var förra var där uppe. Så jag ska faktiskt göra en liten rundtur på alla våra spårhus. Så här har vi ju, det är vi två som driver. Sen har vi, ja, det är jag som har byggt allting. Här har vi startpaketen då, liksom, då får man ta en kista per person som ny. Här startar man då, alltså det är inte riktigt klart där med detaljer och sånt där, men det börjar ta sig. Här trycker man här och kommer man till hubben, och det är liksom här den andra gamla då spånplatsen var. Och hubben är kvar på grund av att här har vi regler. Dessutom. Och det tyckte jag ändå var en ganska snygg plats. Sen gick man ju ner här. Vilket tar en evighet att ta sig ner på sådana. Vi flyger här, för jag kan inte springa här. Det tar så lång tid också för videon. Jag kan inte, alltså, någonting som inte jag gillar med videos, jag videos, det är när alltså, jag redigerar. Alltså, jag redigerar alla mina videos. Alltså, jag gör sådana med liksom. Här har vi ju alla då spelare på servern. Ja. Så det är ju vi. Här var också faktiskt spånhus innan. En, två. Det är tredje spånhuset vi har haft. Och innan dess. Alltså det spånhus som jag är på väg till nu. Hade jag bara under en dag, ska jag säga. Det är som det. Det var det första spånet jag byggde. Och jag tänkte så att grymt ha det som spån på berget. Men jag såg att det var lite lite plats här uppe. Här hade jag spån från början. Där var första spån på servern. Och det. Det servern är typ 2 månader gammal nu. Och någon dag. Så den är inte gammal heller. Men jag gillar för nya. Men det var allt, tror jag, för denna video. Så jag tackar för er medverkan. Hoppas att ni gillar videon. Så glöm inte prenumerera på klockan. Och lämna gärna en kommentar om vad du tyckte om videon. Och så får du jättegärna tipsa och dela allt du vill göra. Länk i beskrivningen. Så hörs vi nästa video. Hej då!